Den Europeiska unionen, EU, är ett statsförbund av 28 europeiska stater som omfattar större delen av Europa. Några stater i Europa har valt att inte vara med i EU. Varken Norge, Schweiz eller Serbien är exempelvis med och Storbritannien håller på att utträda. EU utgår från fördrag, alltså grundlagar, som medlemsländerna har kommit överens om. EUs historia går tillbaka till tiden efter det andra världskriget. Det började som ett ekonomiskt samarbete mellan några länder för att skapa en egen inre marknad för kol- och stålindustrin. Det ekonomiska samarbetet har sedan 1950-talet växt med fler och fler länder och blivit till en union som numera omfattar många olika politikerområden. Sett till fördelningen i EUs budget för 2014 till 2020 är de fem största utgifterna i tur och ordning: regionalpolitik, jordbruk, fiske och miljö, säkerhetspolitik och bistånd, administration samt gränsskydd och asylsystem. Sedan 2002 har de flesta EU-länder dessutom en gemensam valuta i euron. Sverige och Danmark hör till de länder som inte är med i eurosamarbetet. I både Sverige och Danmark valde politikerna efter folkomröstningar där en majoritet var mot eurons införande att behålla de egna valutorna och riksbankerna för att lättare kunna anpassa ekonomierna till den globala ekonomin. EUs enskilt viktigaste uppgift är att värna om och utveckla unionens inre marknad. Ambitionen är att varor, tjänster, kapital och människor ska kunna röra sig så fritt som möjligt mellan medlemsländerna. EU har mängder av institutioner och utgör en mycket omfattande och svåröverskådlig byråkrati. Några av de mäktigaste och viktigaste institutionerna i EU att känna till är emellertid EU-kommissionen, Europeiska rådet, Europaparlamentet, Europeiska unionens råd, Europeiska centralbanken och EU-domstolen. Vi tar dem var för sig. EU-kommissionen består av kommissionärer utsedda av medlemsländernas regeringar. Varje land representeras av en kommissionär. Kommissionärerna föreslår, genomför och kontrollerar lagstiftning och politik. EU-kommissionen företräder EU vid internationella toppmöten och EU-kommissionen kan sägas fungera som EUs regering. Europeiska rådet består av EU-ländernas stats- och regeringschefer och EU-kommissionens ordförande. Det bestämmer de allmänna politiska prioriteringarna, riktlinjerna och målen för det framtida samarbetet inom EU. Europaparlamentet består av politiker från respektive medlemsland. Dessa väljs var femte år av medborgarna i medlemsländerna. EU-parlamentet stiftar lagar och beslutar om EUs budget samt kontrollerar EU-kommissionens arbete. Europeiska unionens råd, det så kallade ministerrådet, består av de ansvariga ministrarna från respektive politikerområde. De antar lagar tillsammans med EU-parlamentet och samordnar politiken. Europeiska centralbanken, ECB, ansvarar för euroländernas penningpolitik. Och sist, EU-domstolen, som tolkar EUs lagar och se till att det efterföljs och tillämpas på samma sätt i alla medlemsländer och EU-institutioner. Det finns många fler institutioner i EU, men dessa hör till dem med mest makt.